Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka till en video här på min YouTube-kanal, hörni. FC25 är äntligen här. Jag är inne på spelet. Det är fredag när jag spelar in det här och jag har faktiskt redan hunnit lira lite matcher, fått ihop ett helt guldlag åtminstone, och idag så ska vi se hur bra mitt lag egentligen kan bli. För i slutet av FC24 så var det ganska populärt att göra videos där folk tittade hur bra lag de kunde få på typ 3 timmar, kanske till och med 1 timme från att ha startat en helt ny klubb. Och det är ju det jag har gjort nu, kan man ju säga. Det är ju en helt, det är ett nytt spel i alla fall. Det är Gunnhörn FC, det lever ju kvar. Men jag börjar ju om från noll helt enkelt, har inga spelare. Så idag så ska vi faktiskt se hur bra lag kan jag få ihop på bara 3 timmar. Än så länge så har jag lirat spelet i 1 timme. Jag har hunnit köra 3 matcher i Rivals faktiskt. En Rage Quit till och med. Jag kan lägga in lite bilder från det här i bakgrunden så att ni kan få se lite hur det har gått, vad resultaten har varit och sådär. Ganska stabila vinster hittills faktiskt. Det är ju trots allt Division 7 man börjar i, så att det är ju tur det att det inte har känts allt för tufft än, men samtidigt är ju alla nya till spelet. Men så här ser det då ut för mig på Rivals än så länge. Division 7, vi har en vinststreak här nu och ser inte så jäkla illa ut. Så att jag har börjat bra, vi har även kört lite rush här faktiskt. En rushmatch har jag kört och det var en helt sjuk vändning. Jag filmade lite där i slutet bara, jag vann med 5-4, eller vi vann med 5-4, det är ju lag man kör där och väldigt så här proffsklubbar känsla faktiskt. Så det skulle jag rekommendera ni som inte har lirat det än att testa på Rush, alltså det är ganska nice faktiskt. Och såklart så är ju inte den här videon den enda FC25-videon som kommer komma ut här på min kanal, så att om ni vill se mer sånt här innehåll inom kort så får ni gärna ta och visa det genom att lämna en like och prenumerera. Det kan ju även så hända att han som jag är inneboende hos kommer in lite i den här videon, så håll utkik efter det. Kul att det var många som gillade mitt förra klipp där han var med och vi öppnade massa packs på FC24. Men nu är det ett konstant babbel här, så jag tycker att vi fortsätter det, men att vi i alla fall ska ta och titta på mitt lag här lite grann. För det är så här laget ser ut än så länge. Det är ju Aspas egentligen som är lagets stjärna här, och sen Sané såklart, men han är ju bara lånespelare. Men Iago Aspas kör vi med på topp där. 2200 coins fick jag betala för honom. Ett kap om du frågar mig. Sen så har vi faktiskt en hyfsad backlinje. Jag har köpt hela backlinjen här, så att vi kan väl ta dem spelare för spelare. Vi har Fran Garcia, köpt för 600 coins. Ett riktigt kap. Sen så har vi även Klosterman, 800 coins. Briljant kort, alltså allt man kan begära av en mittback egentligen. Vi har även Mika Marmol, nästan exakt lika gammal som mig faktiskt. Några dagar äldre där, född den 1 juli alltså 2001. Jag är född den 10 juli. Och sen har vi Ruibal, som är köpt för 600 coins. Så att en billig beastbacklinje skulle jag säga. Mittfältet inte lika vast, anfallarna ganska nice just nu. Men så jag kommer alltså spela spelet i 2 timmar ikväll tänkte jag, och så får vi se hur bra lag jag får ihop. I år tänkte jag faktiskt köra en Road to Glory också, så det här är faktiskt det första avsnittet kan man då säga av min Road to Glory. Jag kanske döper avsnitten till DRTG hashtag 1. Vi får väl se lite vad jag känner för, hur officiellt det egentligen blir. Men inga FIFA points ska läggas in. Just nu har jag 4600, men det är bara för att jag har skaffat Ultimate Edition. Då ingår ju det helt enkelt. Och Team of the Week, som ni kanske har koll på, det är ju faktiskt ganska vast här den första veckan. Eller till och med väldigt vast skulle jag säga. Det kan bli en av de bättre veckans lagen vi har här. Ja, jag får försöka öppna lite packs. Jag har inte kört en enda draft än och inte spenderat några FIFA points. Men jag tänker att för videons skull här nu så kommer vi gå in och öppna ett paket. Frågan är ju dock om det blir 45k eller 25k. Vet ni vad? Vi slår på den stora trumman och vi kör faktiskt ett 45k-paket. FIFA pointsen börjar alltså spenderas, men jag känner att jag kommer lägga lite på draft och lite på packs. Och nu är det väl banne mig dags alltså att öppna det och inte babbla något mer. Alltså skaffa paket. 600 FC-poäng. Ja, men det är jag faktiskt säker på. Kom igen då. Är det här en walkout? Alltså jag vet inte alls hur packanimationen funkar, men det här måste banne mig vara nice, eller? Han vandrar ut här.
Galatasaray åt. Fasen. Åh, Osimhen. Det är så alltså. Du, det här är ett av mina första pax på hela spelet. Jag har öppnat pax på webbappen. Men min första walkout för i år. Ja, nästan mitt första pack kan man ju säga faktiskt. Viktor Osimhen som har bytt lag, det visste jag faktiskt inte ens. Men Galatasaray, och vi testar och jämföra pris, där ska vi se. Succé direkt. Succé direkt. 80k för Viktor Osimhen. Vänta, är det där? Varför är det där minsta man kan lägga ut honom för? Jaha. Det kanske inte var så bra trots allt då. Varför tar de minst 85k? Det var ju faktiskt det värsta jag sett. Jag tyckte väl det var lite väl bra för turkiska ligan, Galatasaray. Men vi tar det, vi tar det. Vi får väl göra något lag runt honom då, tänker jag. Okej, Dusan Tadic har vi. Han är för långsam för min smak här. Immobile. Kostic är ju ganska nice ytter faktiskt. Raffa, riktigt snabb blir det där också. Livakovic av er igen. Grabben som alltid stirrar så mycket. Det är någon svårighet där, tycker jag. Och Sanchez ser jäkligt soft ut, va? Vad händer med ögonen där? Det ser helt slut ut alltså. Men glad ändå. Vet ni vad vi gör? Vi börjar faktiskt med Osimhen på bänken. Och så kommer jag ta och byta in honom sen under matchen. Så får ni ta och kommentera. Vem tycker ni jag ska köpa runt Viktor Osimhen? Eller ska jag försöka sälja honom? Kommentera gärna det. Nej, men då är det dags för matchdag. Division Rivals kör vi. Man får se lite så i omklädningsrummet innan. Vi kommer upp mot Robbie Bubble. Robbie Bubble FC. Och han verkar ju ha... verkar jag lite koll. Oh, han har också Osimhen. Vad händer där? Packar alla Osimhen eller? Nej, men då måste jag också ta och byta in Osimhen direkt här ju. Så blir det Osimhen mot Osimhen. Den stora Osimhen-kampen helt enkelt. Mm-hmm. Nej, mittfältet är ju lite svajigt som sagt. Serre där här. Han vet ju inte riktigt vad han ska kunna uträtta. Han har faktiskt ändå gjort några mål hittills. Så det är ju lite otroligt. Men Osimhens första touch. Mm, ja då. Titta här då. Serre där. Till... Koke, ut på kanten, där hittar vi luckan. Och så skjuter vi. Ah, det är lite för förutsägbart. Rätt stel match än så länge. Händer inte så jättemycket. Oj. Ja, hörni, vi får se upp med Viktor där alltså. Nej. Nej, men du, det är ju den här micken som är problemet. Men fan, nu syns det lite här. Det här kan ju inte hända. Shit alltså. Nej, men jag tar inte mer det ändå. Nej, okej. Ja, vad säger vi om första halv... Eller fan, du har sett 10 minuter typ. Men nej, jag är chanslös eller vad? Nej. Jag tror att det kommer bli vinst i slutet. Ja, det är fredag. Då kan man inte hålla på så här. Nej, verkligen. Och vad innebär fredagar? Det innebär Taco Friday. Nej, men exakt, har du något att säga om responsen på förra videon? Ja, men kul att det var många som tyckte den var bra. Det är mittfältet som är det svaga just nu. Men jag har ändå han Koke i Atletico Madrid liksom. Ja, men han brukar ju koka. Ja, jag menar det. Parejo. Jag har inte inne min stjärna. Det är Bon Mati. Esteve har jag inne där istället. Men det kanske ändå är Foden där mot Bayer typ. För mittfältet tycker jag ändå har funkat alltså. Xavi Simons var missnöjd med sitt FC25-kort faktiskt, såg jag. Han är liksom 83. Vad mer ska han förvänta sig? Han är bra, men alltså 83 är en sån som han har haft. Ja. Jag menar, men han får ändå jobba sig upp lite. Det tar ju ett tag och... alltså, han hade ju riktigt flopp-säsong från PSG. Sen så gjorde han det bra i tyska ligan. Men alltså Sané, har han ingen energi kvar? Nej, jag tror inte det. Nu då? Det är ju sista där. Nej. Nej. Ja, nej, men en tight match alltså. Han var inte dålig den där killen faktiskt. Så att, ingen skam med 0-0. Men tråkigt med 0-0. Särskilt i Rivals, det händer ju liksom inget. Man går inte bak eller man går inte fram. Så att, ja. Yes, vi tar en liten paus här från FC25-grinden. Det blir lite taco-fredag. Det är det här vi jobbar med. Rödlök, tomat, nötfärs, ost, majs, gurka. Och sen en nyhet. Alltså, den här får vi se vad vi tycker om. Det här är från det här Matsmart som jag beställt igenom. Och då var det där ett kap. Så jag slog till. Och något speciellt tacobröd också. Vitlöksbröd. Så att det är en del nyheter på bordet idag.
Vem är det som filmar undrar ni? Jo, kolla här. Där har vi honom. Yes. Ja, det är jag igen. Det ska bli gott med tacos. Jobbigt att behöva äta med masken på. Men vad gör man inte för lite content? Exakt, men den ser lite torr ut än så länge där. Ja, men jag har inte byggt upp den än. Nej. Nej, jag tänkte väl. Jag kommer ta ett sås nu. Ja, just det. Men jag ser ju ingenting så att jag får chansen. Sådär, ja, men jag prickade tror jag. Så hoppas ni också äter tacos idag. Och så ses vi på YouTube. Yes! Då är vi här då. Det är en comeback. Ni såg lite från tacomiddagen där. Vi hade det riktigt gött. Och det här kan också bli ganska gött. Eller vad tror du egentligen? Nej, men jag tror bara på det bästa. Det är fredag. Jag har en bra känsla i magen. Mm, ja, men det är kul att höra. Så kolla, och man får ju ändå hyfsad känsla när man ser här laget. Det är ju inte det vackraste. Men vi har ju satt upp lite förslag på vilka som kanske ska in i laget. Det är ju Leon Goretzka och vi har Unai Simon. Båda har ju faktiskt råd med. Så att jag tycker ni får gärna ta och kommentera vilken spelare ska in i Gunnarhörn FC här. Eller någon helt annan lirare. Men det är ju lite Bundesliga och lite La Liga vi ser här. Kan bli någon av de spelarna. Men jag tänker att vi köper ingen spelare i det här avsnittet. Utan istället ska vi gå faktiskt in och öppna ett pack. Och vi har ju suttit och funderat lite här nu, vilket pack ska det bli. Och vi kom fram till att vi storsatsar. Vi kör på det dyraste packet som finns ute just nu. 70 000 coins eller 1000 FC points. Och vi har inte så mycket coins så att vi hostar upp FIFA pointsen här. Och jag tänker att du får faktiskt äran att öppna det. Ditt första pack, yes. På FC 25. Är du säker? Ja, är du säker? Ja. Väldigt säker. Och det är vi. Så kör vi en trumvirvel här. Oh, det är en walkout. Det här är bra. Det är ett bra tecken. En vänsterback. Spanien. Är det någon tjej kanske? Ja, det är det. Barcelona. Barcelona. Vänta, vad tusan. Nej, exakt. Jag tänkte. Nej. What? Men hon är inte ens. Hon kommer ju inte ens ut. Hon är 85 och hon är inte ens walkat. Men jag tyckte det var så himla lång animation. 50 i skott. Det är riktigt illa. Men ja, hon är ju vänsterback trots allt. Men nu har okej då, men vi tar och skippar. Vi ska se, kan ju ligga något fint här bakom ändå. Det här var mycket mörker alltså. Vadå essay? Nej, så det var Olse som var uppenbar. Men kanske då, eftersom jag har lag från La Liga, att Irene passar bra då. Och sen har vi ett tillspelarval här. Vi trycker det också, ska vi se. Då får vi den där killen din känner jag igen. Ja. Men en till från Barca. Nej, det där får du bestämma för. Men jag tycker vi tar henne faktiskt. För då har vi ett riktigt stabilt La Liga-lag, de får perfekt länk. Och så har vi redan mycket, många spanjorer i laget. Så att, ja, 3000 FC-points kvar nu. Men, ja, vad tusan. Det kunde man ju inte veta att det packet skulle vara så risigt. Men det var väl egentligen allt för den här videon. Det blev ju inte riktigt som jag hade tänkt mig att det skulle vara så här. Hur bra lag kan jag få på 3 timmar? För vi fick ju faktiskt en walkout. Körde en rätt tragisk 0-0-match. Avslutade inte riktigt på topp. Men vad tycker du? Vi ska faktiskt spela in en till video efter den här. Ja. Så det kommer komma mycket innehåll här nu satsar vi på. Så vad ska de göra för att inte missa alla videos med... Ja, nej, men det är väl ha prenumerera-knappen på. Och sen så gå in lite då och då annars och kolla. Det är som sagt, nu är ju EA Sports släppt här och... det kommer bli en del uppdateringar. Så att det är bara hålla koll. Så ska vi göra vårt bästa för att leverera så bra videos som möjligt. Men nu är det färdigbabblat för idag. Ni får ha det så jättebra hörni. Så ses vi i nästa video som kommer snart. Ha det så bra tills dess. Så tja då.